wanted to f- Tjena man, läget man? Är det gött man? Själv man? Nej, fuck it. Ja, är det gött man? Ja, stick eller spavjävel. Tjena man. Tjena. Chillar du eller? Ja, ja fan. Läget. Fan gud, kolla Leo där. Tjena man. Chillar. Han är min bästa vän mannen. Tjena man. Bröt min handled. Men... vad fan är det frågan om? Vad är det för... Hallå, så kommer jag. Tjena man. Hejsan, vad gör du? Vem är Lina? Timmy, flytta dig! Tjena, P.E. Hur är det, P.E.? Bra. Chillar du nu? Ja. Nice, chill. Ska du göra något first right nu? Backstreet Tale, Front and Revolt. Backstreet Tale? Ja. Okej, Front and Tale, Front and Revolt. Okej. Fake hemkunskap nu då, fake hemkunskap till fake. Denna. Eller det räcker med fake front till fake, okej? Okej. Oh! Dude! Okej, bland till fake nu, chilla nu. Chilla från sen med Nerf. Nej, bland först och sen det. Nej, men jag kan inte. Du kan med Nerf Scrum, man. Kom igen, kör man. Sätt nu. Okej. Kommer hon sprängas eller då, eller? Fan, gick inte. Hej, 12. Spännande! Ja, typ. Tjena, man! Kom igen, man. Kissa nu. Tänk att det är en gång. Tjena man. Tjena. Tjena man.
Oh fuck. That's your horse square. Ja. Hallå vänta, jag ska bara sätta på fisen. Kom nu va? Ja, kom. Ja, det är andra style alltså. Alla tänker på den här bilden. Nej, jag fitta. Åh. Yeah. Oh fuck. Sam Bridges Road. Kan jag få mysa med din mamma? Oj!